Han har precis klivit in i vinnarcirkeln. Och det var värt att vänta till det 11:e loppet. Ja, absolut. Jag körde in nya transporter åt Daniel, så jag sa det var ultimatum att jag ska få köra amatörloppet, säger jag. Du, hur var den här bekantskapen? Nej, men jag körde han faktiskt en gång när Håkan hade den. Då körde jag i ledningen, men då vek han ner sig. Det har han gjort varje gång hos Daniel också. Så vi sa det, vi båda fastnade i ryggen så länge det går, så kör vi sista 300-400. Hej, vad det gick till slut. Ja, det tussar kvar också. Så det var en skön tur. Ja, vad härligt. Du tog en trippel på Dannero för inte så länge sedan, va? Formen sitter i. Ja, det var en söndag där som vi tog en trippel, precis. Men jag grämer mig fortfarande om att jag inte fick ta en fylen och körde på mig sista loppet. Så det var jäkligt synd, för den hade jag också vunnit med. Nej då, jag skulle inte påminna dig. Nej, men det kommer ju aldrig hända igen, så jag får vara glad för det. Och Solvalla seger, det är rätt bra också, va? Ja, jag sa det. Det är pojken min som står här. Att sist vi var nere, då, våra egen, då vann vi faktiskt. Så. Det är bra. Många år sedan. Du får komma tillbaka snart igen då. Hoppas det. Stort grattis. Ja, tack. Säger vi till Hasseberg som vinner åt Daniel Wejersten med Loadmaster.